Nästa sak att fixa får bli statisk NAT. Borta på route 3 här i bilden så vill du nu fixa med ordning statisk NAT. Jag tänker mig att datorn som jag har där på insidan, PC3, den har jag satt en lokal IP-adress på 192.168.1.10. Men den där IP-adressen vill jag inte skylta med utåt. Istället vill jag låta en statisk adressöversättning ske där. Som vi ser så har vi på ytterinterfacet på R3 ett 24-nät och jag vill använda en av adresserna där, nämligen 10.0.1.10, en helt påhittad adress som ligger i det spannet. Jag vill låta 10.0.1.10 agera statisk låtsasadress åt 192.168.1.10. Och för att fixa det så behöver vi statisk NAT. Så vi hoppar till R3 och skriver in det som behövs för att göra en statisk NAT. Alla NAT-kommandon ligger under IP-NAT och det vi nu ska NATa är något som finns på insidan. Källan till det här behöver vi sedan berätta. Vad är det för källa? Källan kan ju vara en accesslista eller det kan vara en statisk IP-adress. I våran fall är det en statisk IP-adress som vi vill översätta. Och den statiska adressen som vi vill översätta är 192.168.1.10. Och sedan sista argumentet, vad ska denna översättas till? Och då kommer våran låtsasadress in i bilden, 10.0.1.10. Nu har vi berättat det mesta som behövs för att göra den här statiska adressöversättningen. Vi har berättat att vi har någonting på insidan som ska statiskt natas och den riktiga adressen är 192.168.1.10 och låtsasadressen vi vill använda för den här översättningen är 10.0.1.10. Det som saknas för att det här ska fungera är så att säga bryggan mellan in- och utsida för att få det här att fungera. För att få kopplingen mellan någon adress på ytterinterfacet till innerinterfacet, för att den kopplingen ska fungera, så behöver vi naturligtvis berätta för routern att den kopplingen finns. Vi går till vårt yttre interface som heter Serial 001 och på det interfacet säger vi IP NAT outside. Vi berättar att det här är vårt utsideinterface för NATs skull. Därefter går vi till vårt inre interface FA00 och säger IP NAT inside och berättar att det här är insida interfacet i våran bild. För att kontrollera om den där NAT-regeln fungerar kan vi hoppa till exempel till router 1. Vi kan nu pinga till 10.0.1.10. Observera att 10.0.1.10 inte existerar i det här nätverket. Det finns ingen enhet eller dator som har den här IP-adressen. Men om vi trycker på knappen så ser vi att pingen går fram och detta då på grund av att routingtabellen, om vi tar fram routingtabellen, så ser vi att routingtabellen säger att trafik till 10.0.1-nätet, som är ett 24-nät, ska skickas till först upp till 10.0.1 och så rotas det över R2. Och R2-routingtabellen, om vi tittar på den, show IP route, så säger routingtabellen uppe på R2 att trafik till 10.0.1-nätet, som är ett 24-nät, skickar vi ut på serial 001. Och trafiken kommer då fram till interfacet, det yttre interfacet på router 3. Och router 3 märker att den har en översättningstabell för just den här IP-adressen. Om vi pingar från R1 någon annan IP-adress, 10.0.1.11 till exempel, så kommer naturligtvis inte den pingen att gå fram eftersom det nätet inte existerar här i våran bild. Eller förlåt, den IP-adressen existerar inte i våran bild. Om vi hoppar tillbaka till R3 så kan vi då titta på adressöversättningarna.
om vi skriver show IP NAT translations så får vi en lista över de översättningar som används för tillfället. Och här ser vi då rätt tydligt att vi har en pool som består av den här adressen 10.0.1.10 som då lokalt översätts till 192.168.1.10. Så faktum är att mer trolleri än sådär är det inte att få till en statisk adressöversättning. Vi behöver skriva IPNAT inside source static vad den riktiga adressen är och vilken vi vill översätta till. Och därefter lägga på IPNAT på inside och på outside interfacen. Och sen så är våran statiska NAT klar. Visst är det bra?